Pratar ni om i halvtid och kändes som att ni kom ut mer taggade? Nej, vi var taggade i första halvlek också. Men det är klart att när man har två mål i andra halvlek så ser det kanske ut utifrån att man är mer taggad. Men det så fungerar det inte ju. Men alltså i halvlek så sa vi väl det att vi skulle försöka få Seb och Danne att möta lite. För att skapa lite utrymme till Kim och Maja Zlatan. För deras mittfältare var ganska så markeringsbenägna. Så att, det var framförallt det vi försökte göra. Publiken buade, den gick ut första halvlek. Sen kom du och Zlatan in och stod vid avsparks mittpunkten där 4 minuter innan matchen skulle blåsas igång. Just det suget menar jag. Ni vill ut och vinna? Det hörde jag inte bara. Så att, jag tror att de var ganska nöjda när de var med Kim idag. Vad betyder det att ni får 1-0? Det känns som att 3-5-2 funkar bättre då när ungrarna fick flytta upp med. Ja, nej, men det är väl klart att det blir mer ytor. Vi är mer folk på mitten och när de flyttar upp ytterligare så kommer de blotta sig ännu mer och vi kommer ligga rätt med fler folk. Så att det är kanske därför just också att det är lite lättare att spela ett sånt här system mot ett offensiva lag. 2 assist idag, vad säger du om dina framspelningar? Det är skönt att det blir mål på dem. Det viktigaste var idag 3 poäng och få lite arbetsrätt så att vi är väldigt nöjda.